Få kunna bjuda hem en kompis och liksom sitta vid matbordet och det här är min mamma, det här är min pappa och bara få ha en normal familj. Det var min högsta önskan. Så ungefär var 10:e barn som kommer från en fattig bakgrund upplever någon gång under uppväxten att en av föräldrarna blir frihetsberövad. När Lina växte upp bodde hon hos sin mormor och morfar när mamman satt i fängelse. Jag var alltid tvungen att utåt sett behöva vara någon annan för att det skulle se så himla bra ut, för att ingen någonsin skulle fråga mig om hur det egentligen var. Vad händer med barnen till frihetsberövade föräldrar? Vad betyder den erfarenheten i det långa loppet? Jag har alltid sagt att jag inte vill ha barn. För att jag var så otroligt rädd för att jag inte ska kunna älska mina barn. För att jag själv har blivit lämnad så tänkte jag så här, tänk om jag inte kan älska. Hur påverkas ens chanser i livet? Ens livschanser? Vi hoppas med vår studie då att kunna, eftersom att man har inte vetat någonting om de här barnen, de har varit osynliga, att vi nu då öppnar upp och får samhället att se att den här gruppen faktiskt existerar och att de här barnen påverkas väldigt negativt. På SOFI, Institutet för social forskning vid Stockholms universitet, pågår en omfattande studie av det här. I det här projektet så följer vi barn vars föräldrar hamnar i fängelse under uppväxten då och studerar hur det går för de här barnen på längre sikt, hur det påverkar deras livschanser. Vad vi menar här i studien med livschanser, det är att ens möjligheter då att klara sig senare i livet när det kommer till att komma i arbete, skola, att inte hamna i den kriminella banan som sina föräldrar. I Sverige så finns det en unik möjlighet att titta på just detta. Här har vi då en lag som säger att varje mål som kommer in till tingsrätten måste lottas ut till en domare. Så vi har ett lottningssystem. Eftersom många sociala faktorer har påverkan på barns livschanser så kan det vara svårt att få syn på vilken roll själva frihetsberövandet har. Men lottningssystemet som vi har i Sverige gör det alltså möjligt att göra en jämförande studie över ett stort antal individer som har likadana sociala förutsättningar. Det som skiljer åt är att vissa slumpas till hårdare domare som generellt oftare dömer till fängelse. Då kan man jämföra hur det går för de här olika grupperna och få reda på vad frihetsberövandet i sig har för effekt. Det här är en jättestor fråga och speciellt då i USA där de har en allt högre, en väldigt växande befolkning som sitter som är fängslade. Och att man inte vet någonting för att man inte har några data, så man kan inte titta på de här barnen överhuvudtaget och se hur det går för dem. Och då insåg vi att här så har ju vi väldigt bra data. Vi har registerdata i Sverige och kan plocka ut alla individer, alla barn som upplever som då att en förälder hamnar i fängelse och kunna följa dem och titta på en rad olika utfall. Och att detta är väldigt unikt. Jag älskade min mamma mest av allt i hela världen. Känslan av att vara lämnad av henne var så otroligt stor. För på något sätt så är det ändå att en mors kärlek, det finns ingen större kärlek och inte ens hon kunde älska mig. Och vem skulle då älska mig? Och jag tampades med det här tomheten, övergivenheten, samtidigt som jag hatade henne för att hon hade lämnat mig. Min mamma, hon levde ju liksom i skogen. Alltså, hon levde ju riktigt så här raj-liv. Ibland så kunde hon ju komma och knacka på mormor sådär. Det var ju inte så trevligt. Så min mormor kunde så öppna dörren och bara, du är påtänd. Och så släppte hon igen dörren så här. Du får inte vara här.
Och så stod mamma där ute och skrek och jag kommer ihåg att jag sa mormor, vad är det med mamma? Varför är hon så konstig? För mig var det en trygghet när hon var i fängelse. Då visste jag att hon hade det bra. Hon hade en säng att sova i. Hon fick mat. Och det var ju en naturlig grej för mig. Men det var ju aldrig någonting jag pratade med någon annan. Jag skulle aldrig kunna säga till min kompis, ja men i lördags får jag hälsa på min mamma i fängelset. Nej. Det skulle aldrig hända. För att det fanns så mycket skam kring det. Vi pratade aldrig om det. Alltså det var ju ingen liksom, runt omkring mig som nämnde ordet fängelse. Eller man pratade inte om det i skolan på något sätt. Socialtjänsten pratade inte om det. Utåt sett så hade jag den duktiga flickan ansiktet. Så att jag hade ju ingenstans att liksom ventilera hur jag kände och hur jag tänkte. Nej, jag gick ju liksom med de känslorna själv inombords. Fanns det ingenstans att få stöd? Nej, ingenstans. Vi finner ju att fängelse i sig har en negativ effekt på barnen, så det är ju otroligt viktigt att fånga upp de här barnen redan från början och kunna sätta in stödåtgärder. Och idag så har vi inte något organiserat eller statligt stöd till de här barnen. Utan det är frivillighetsorganisationer som jobbar med barnen och det är inte heltäckande över hela Sverige. BUFF är en nationell barnrättsorganisation som finns på 13 orter i Sverige och som ger stöd till barn och familjemedlemmar. Flera av dem som jobbar på BUFF har själva växt upp med föräldrar i fängelse. Som Lina. Jag jobbar ju som familjestödjare här på BUFF. När jag träffar barn och ungdomar så är det väldigt viktigt för mig att prata om det här med vad vill du bli när du blir stor och hur kan du nå dit och ge hopp om att så här är situationen nu men den kommer inte alltid vara så här och du kan påverka ditt eget liv.